Ni har haft 10 dagars uppehåll. Vad har ni gjort under den tiden? Ja, vi har tränat ganska så bra tycker jag. Vi har, dels så hade vi lite folk borta på slutet där. De har ju fått kurera sig. Sen har vi då tränat tycker jag riktigt bra. Någonting som ni har lagt fokus på? Nej, egentligen inte. Det är väl naturligtvis att vi har väl försökt förbereda oss på sluttampen här på... Ja, dels naturligtvis att repetition, powerplay, hitta små detaljer i spelet. Hur tycker du att det har gått? Ja, det har gått bra. Nu väntar Södertälje. Södertälje som ni har ett litet övertag på. Ja, resultatmässigt tror jag så. Det har ju varit två riktigt, riktigt jämna matcher på bortaplan. Och, ja, vad som kanske har präglat dem lite grann på slutet, det är väl... Bytt tränare igen sen vi mötte dem sist. Lite nya spelare, gamla spelare tillbaka. Så att det, i det här skedet av serien så är det är lite playoff-karaktär på matcherna. Är det svårt nu när man möter dem flera gånger och sen så ska jag se hur man ska spela mot dem? Nej, jag tror inte. Det ändras inte så hemskt mycket. Utan det hela tiden är små detaljer som är avgörande. Edvin Hedberg, vad kommer han tillföra tror du? Det är svårt att säga. Förhoppningen är väl att en energispelare, han är ju bra på skridskorna och förhoppningsvis också kan han vara med i avslutningsfasen att tillföra det. Du sa att ni har fått tillbaka alla friska krya nu. Jajamensan.